Jag heter Niklas Wede och det här är då Arctic Retreat. Och ikväll är vi här för att vi har något som vi kallar för Arctic Rebeat. En musik- och artistuppvisning egentligen. Med ett väldigt begränsat antal deltagare på grund av den rådande situationen. Jag och Anna satt i bubbelpoolen en kväll och så tänkte vi att det här var ju fruktansvärt fint. Och vi tänkte att det här skulle vi vilja att fler får vara med och ta del av helt enkelt. Och sen måste man ju göra någonting. Har man inga gäster, händer ingenting, så måste man hitta på någonting. Och det blev det här. De flesta är i samma sitt som vi, att det händer inte så mycket, så allt som händer är bra. Kitok från Jokkmokk, rappare. Vi har Jonathan Lundgren, som är han som var med i Vildängel tidigare. Han kommer också uppträda. Och så Jakob Hellman då, som är ganska känd för sin musik och sina texter. De kommer att köra då tillsammans och lite individuella låtar också. Det kommer då livesändas via Facebook och YouTube. Annie V, hon är också diskjockey då. Hon bor normalt sett på Ibiza men är här och då, under coronatiden då hon blev fast i Gunnarsbyn. Och har hjälpt till med eventet väldigt mycket och sen så kommer hon också spela musik. Vi har Annika Vara som kommer att måla en tavla. Sen har vi då Anders Sunna som har en stor 6x2,5 meters plywoodvägg som han ska göra något sorts konstverk på. So sad, still the same Casanova. Tack så mycket, det var första gången jag spelade den. Så jag var himla nervös. Jag drömde en dröm om det ångat ut.
Trots hände allting utanför. Jag glömde att du vaknade och min fru sover tyst in till mig som hon gör. Och jag ska stiga upp klockan 7. Jag måste vara lycklig nu. Någon vet hur jag känner, kanske du. La la la, jag måste nu. Det känns som det var länge sedan vi två mötte varann. Kom med mig nu. Varför vänta när vi kan? Varför inte stiga ur det onda som ur en dröm? Jag tänker att också du måste vara lycklig nu. Inte någon annan dag. Jag tänker inte gå någonstans, min vän. Då är det inte jag. Det finns inget som måste vänta till sen. När morgonen klär världen i sin skrud, sin skrud och ljus efter allt som hänt. Och någon tar sista chansen och står om bruden och börjar om på nytt igen. Och jag ligger och väntar på att du måste vara lycklig nu. Ge mig ditt tålamod och stå i Gud. När du gömmer dig och när det bränns. Jag vill ja, det är dags att börja min lag.
tydligt norrsken i baren som lyser upp i lokalen. Som mina boys och mina damer, nu ska vi festa som samer. Jag ser ett norrsken i baren som lyser upp i lokalen. Som mina boys och mina damer, nu ska vi festa som samer. Alla är bjudna till efterfesten, den börjar klockan fem och slutar i arresten. Alla är bjudna till efterfesten, den börjar klockan fem och slutar i arresten. Alla är bjudna till efterfesten, den börjar klockan fem och slutar i arresten. Alla är bjudna till efterfesten, den börjar klockan fem och slutar i arresten. Jag ser ett norrsken i baren som lyser upp i lokalen. Som mina boys och mina damer, nu ska vi festa som samer. Jag ser ett norrsken i baren som lyser upp i lokalen. Som mina boys och mina damer, nu ska vi festa som samer. Och ni som kollar på streamen, folk är tokiga här. De börjar klä av sig nakna. Folk är galna. Det är helt underbart. Till scenen, Vollerypssonen Jakob Hellman! Norrland, djupa skogar av vildmark. Det kaliforniska ljuset ner till kusten och bruset. Nu är du hemma, hemma, hemma. Nu är du hemma, hemma, hemma. Nu är du hemma, hemma, hemma. Backen är skarpt bra. Till dagen du är tillbaka. Så är jag ställningarna. Allting står kvar. Frågan du vet vad du ska. Börjar man nu bort vad du har. Sådana pungar med tomma står i inte samma far. Du kurser i mitten i solen. Idag är en bra dag. Vi poppar bas och åker frak till en stadsfestival. Du kurser i mitten i solen. Idag är en bra dag. Vi kopplar av, inga krav. En orla we'll be right back.
hoppas ju, vi vet ju att Valträskfestivalen fanns en gång i tiden och vi har väl någon sorts förhoppning på att kanske kunna göra någonting som är återkommande, kvartalsvis, årsvis, vi vet inte ännu, men återkommande ska det nog definitivt bli.